känner man igen nästan, för det är gamla resikastrar. Tack för alla sätt, så tack för alla puttor, alltså alla som kommer som gällde på. Våra nya vänner, fantastiskt, jag får inte lyssna på det här. På något sätt så verkar det funka. Jag tycker det låter folk för sig, vill du ha någon bra, vill du ha någon skitlåt? Smaken är delad. Vi börjar med lite uppstekt dynga som vi kör på. Vi har några låtar på. Här är en låt som jag skickade en gång tidigt på 80-talet på ett vykort som beställning med adress Södra Blasieholmshamnen 4A. Den går så här. Direktörer köper med oss i stället. Kom och roa en liga med min kontinent. Här är priserna stora och kollar av kvalitet. Vi tar en helt annan man med karaktär och fel. Thank you.